Välkommen tillbaka. Det kommer bli vid det här. Vad? Tjena allesammans och välkommen tillbaka. Idag ska vi sätta upp lite nya skotrar. Vi har 15 skotrar tror jag är kvar innan nästa last kommer. Så jag ska sätta ihop dem idag. Och sen ska vi ta bort det till verkstaden. Och göra klart det sista som på ordet. Hur snygg som helst i verkligheten. Så att. Vi kör igång, ni får hänga med lite, se hur det går. Och sen se vad ni tycker om det helt enkelt. Så kör vi. Sådär, då har vi en 2018 Skido Summit framme. Bågen ska dit, vi har framdämpare, vi har skidor ska dit och stängklappen. Kan programmeras, tankas och sen är vi redo. Nu spelar vi in. Hoppas ingen ringer. Nej, hoppas ingen ringer. Ja, nu ska vi presentera vinnarna. Jag har inte kollat ens vem det kan vara. Men vinnaren blev hitta. Oh, det var jämnt här. 22. Det här var vinnaren. Det här vart vinnaren då för den här tävlingen. Tyckte du om den här tävlingen? Så får ni jättegärna. Så kan vi köra en sån nästa stund också. Fast lite mer förberedd. Tanken var ju att det skulle göra så att ni lägger upp på Instagram. Men det verkar inte vara någon som gjorde det. Så att... då tänkte jag att vi kör på Snapchat. Eftersom det var flera som frågade där. Så att... då körde vi på Snapchat istället. Och slutade med att det blev en hel del som var med. En sån här bild vann du. Kommer jag signa den åt dig och skicka till dig. Så du som vann. Det är bara skriva till mig på Snapchat så skickar jag bilden till dig. Skriva din adress så skickar jag bilden, signar till dig den här veckan så du borde få hon på onsdag. Så stort tack till alla som var med och kul att ni ville kika förbi och kolla på hela videon. Vi börjar närma oss 4000 stycken. Det är riktigt kul faktiskt. Vi gör så, hoppas alla har haft det bra och fortsätter över kväll så hörs vi på torsdag. Ha det bra, hej! With the heat, man, I swear I'm never missing. And I'm still the same, and I swear I'm never switching. Knowing all of this, it just don't make a difference. I'm just talking shit to the ones that listen. I came with the heat.